Åh, vi får applåder. Och jag kan nästan förstå varför. Det här är ett hett ämne. Vi ska prata livsmedel och livsmedelsproduktion. Och det är så här att vår mat ska ju räcka till så mycket. Och framförallt ska den räcka under krig och kriser. Och det ska vara bra mat och det ska odlas på ett hållbart sätt. Så det är rätt mycket som vi ska försöka hinna med under den kommande halvtimmen. Och med mig har jag en fantastisk panel naturligtvis. Vi börjar från vänster här, Erik. Vad representerar du? Jag representerar Region Stockholm och arbetar med civilberedskap. Ja, och sen har vi Marianne. Mm. Och jag är ordförande i Kost och näring, som är en branschförening som organiserar offentliga måltiders kostchefer. Och sen är jag också verksamhetschef i Nyköpings kommun. Och du är säker på att det var allt? Jag tror det. Ja. Ja, jag är mamma också. Ja. Och Linus? Ja, jag är grönsaksodlare i Gnesta. Del av ett producentnätverk som levererar sörmländska råvaror, och jag är också ordförande i Krav. Mm. Och Krav, för den som av en händelse inte vet vad det är. Det är Sveriges mest välkända miljömärkning på mat. Ja. Mm. Birgitta? Mm, jag representerar LRF Mälardalen, sitter i regionstyrelsen där som vice ordförande. Också lantbrukare, så jag representerar alla lantbrukare och skogsägare i Mälardalen. Ja, så viktigt. Ja, ni har viktiga positioner alla fyra för det här samtalet. Men jag tänker att först att vi faktiskt ska prata med Britta från Livsmedelsverket, som är med oss på länk. Ja, men titta. Det verkar ju funka där, Britta. Jajamän. Ja, vad bra. Jag tänkte du skulle hjälpa oss med att först reda ut hierarkin här och ansvarsfördelningen. Du representerar ju staten. Ni har ju fått en ansvaret för att samordna det här med den här planen, hur allting ska liksom gå ihop. Kan du förklara lite grann vad direktivet går ut på och vem som har ansvar för vad? Ja, jag jobbar ju som enhetschef på enheten för en hållbar livsmedelskonsumtion. Och vi har ju det uppdraget att myndigheten är både en sektorsmyndighet, det vill säga att vi samordnar insatserna för hela livsmedelssektorn, men vi är också en beredskapsmyndighet, det vill säga att vi jobbar med beredskap inom myndighetens ordinarie uppdrag. Om vi ska börja med det här med att vara resilient, hur länge har en kommun skyldighet att klara sig ur livsmedelssynpunkt? Det finns ju inga tider som är satta än på den delen. Men det pågår ju många utredningar just nu som parallellt, och en lång rad regeringsuppdrag som kommer att lämnas in inom kort. Hur vet ni hur landet ligger, så att säga? Ja, det är ju inte myndighetens sak att fastställa just den, utan där har vi ju politiken som sätter ner den exakta planeringsförutsättningen. Mm. Och min fråga till dig är, hur ska vi göra för att driva upp lagerhållningen? Vem är skyldig det svaret? Vi har fått ett regeringsuppdrag där vi utreder förutsättningar för både lagerhållning, som är en pusselbit i det hela. Men för att ha en stabil försörjningsförmåga så behöver man jobba med många olika åtgärder. Och det ingår ju också att ha en fungerande handel. Mm. Vad är utmaningen av det här, i det här direktivet? Jag förstår att det är flera saker, men vad har du på agendan nu som är störst? Just det direktivet ligger inte inom mitt uppdrag, så detaljer på det får jag passa till mina kollegor här och nu. Mm. Vad är ditt medskick till panelen då i den här frågan? Men jag har många medskick i det, och det är ju verkligen att jobba med en nationell hållbar livsmedelsproduktion. Där är det oerhört viktigt att man liksom får ihop både livsmedelsproduktionen och en hållbar och hälsosam livsmedelskonsumtion. Jag tänker det är oerhört viktigt att vi inte ställer de här två faktorerna mot varandra, utan att konsumtionen och produktionen verkar tillsammans. Och med det ser jag verkligen att då kan man skapa förutsättningar för både en hälsosam, hållbar klimat och miljö, men också en robust och resilient samhälle med god beredskap.
För att det är helt avgörande att primärproduktion och livsmedelsföretagen som är helt central i omställningen samverkar. Men vi kommer inte framåt om vi ställer det här mot vartannat, utan det är tillsammans vi tar utvecklingen framåt. Hur tycker du läget är nu då? Men jag tycker att det är väldigt bra. Vi ser ju att oerhört många aktörer tar, vi ser det offentliga, vi ser civilsamhället, vi ser livsmedelsföretagen, vi ser primärproduktionen, tar och har ett stort ansvar i omställningen. Så jag ser att det finns väldigt goda samarbetet där gott, men självklart det är ett stort arbete som är påbörjat och allt är ju inte klart. Men det finns ett väldigt gott samarbete. Men det låter ju som om du är nöjd och glad. Då kan vi ju göra den här panelen väldigt kort då. Jag vill säga just att vi är ju inte klara. Men jag tycker självklart att vi positionen kan ju fortsätta flyttas fram. Och det är ju ett väldigt viktigt och intressant samtal som eftermiddagens program bjuder in till. Ska vi se det här vad dina kollegor som du kallar dem för säger. Alla verkar göra rätt, Erik. Alla verkar göra rätt. Alla vill göra rätt. Så är det väl just nu. Region Stockholm som är en av landets 21 regioner. Vi har ju, vilar ju på två ben. Dels så ansvarar vi för den regionala utvecklingen. Och där ligger livsmedel med nu som ett av de pågående arbeten. Där vi har samlat livsmedelsproducenter i Stockholms län. Hur ska den verksamheten kunna utvecklas och inte minst, inte bara vara hållbar utan också ur ett beredskapsperspektiv kunna stödja Stockholms län. Sen är vi ju liksom övriga regioner ansvariga för samhällsviktig verksamhet, både sjukvård och kollektivtrafik. Och sjukvården är ju avgörande för svensk försvarsförmåga och vår försvarsvilja. Så att vi är ju en aktör inom liksom två ben, både att stödja en hållbar utveckling, inte minst inom livsmedel, men också att säkra upp vår egen förmåga. Fullmäktige har beslutat att Region Stockholm vid utgången av 2025 ska kunna bedriva verksamheten under 3 månader, givet att det är stora störningar på samhällsstrukturen. Och då ligger ju i det att vara uthållig, så ligger det i alla delar i vår verksamhet. Inte bara elförsörjning, vattenförsörjning, utan också livsmedel. Det är ju avgörande för att vi ska kunna upprätthålla sjukvård. Så vi är, liksom, vi är både en aktör som behöver säkerställa och vi är en konsument av livsmedel och behöver då säkra upp att vi allt ifrån att livsmedelstillgången att den är tillräcklig, men också bygga upp beredskapslager så att vid störningar att vi kan fortsätta att servera måltider och ge våra patienter den mat som behövs. Så att det är, livsmedel är avgörande för regionens förmåga att bedriva verksamhet under störningen. Men per idag då, skulle vi kunna klara oss 3 månader i regionen om någonting hände? Vi är ett system av system av system. Regionens förmåga att bedriva sjukvård är avhängigt av att samhället i övrigt fungerar. Blir det störningar i livsmedelsproduktionen eller försörjningskedjan, det är klart att då påverkas vi också. Jag är övertygad om att man efter bästa förmåga skulle lösa ut det. Men idag är vi som samhälle ganska sköra och det gäller ju även Region Stockholm. Så att, men med ett systematiskt arbete framåt 2025, det har ju fullmäktige beslutat, då kommer vi att lösa det. Ni kommer att ha löst det? Ja, det är min bestämda uppfattning. Vad skönt att höra, då vet vi det. Då kan vi stämma av med dig om ett tag då och se hur det är. Vi är skyldiga oss själva, våra invånare och samhället att se till att det här funkar. Men då är det ju det som är viktigt när man bygger robusthet för offentlig verksamhet är ju att man inte förlitar sig på bara en sak, utan hela paletten av, om man pratar om livsmedelsförsörjning i synnerhet, livsmedelsproducenter måste kunna fortsätta att kunna producera, logistiken måste kunna fungera, vi måste bygga upp långsiktigt en försörjningsförmåga nära oss och inte minst bygga upp beredskapslager med de förutsättningar som ges av att lagerhålla varor. Det bästa exemplet jag har hur det var förr, det är att det finns en konservburk som man hade i beredskapslager, sådana här guldburkar. På den står det, bör konsumeras 3 månader efter öppnande. Man kan bara ana vilka konserveringsmedel man hade förr. Så att vi har en resa att göra i att säkra att vi har beredskapslager med de förutsättningar som livsmedel produceras med idag. Marianne, vad säger du? Ja, jag säger så här att jag kan inte svara för hur det ser ut i hela landet, men att det ser väldigt olika ut och att det spretar åt väldigt många håll. Alla har ambitioner, alla vill verkligen det här, men det är mycket hinder vi stöter på vägen.
lagerhållning, logistik, beredda livsmedel och så vidare. Så det ser nog väldigt, väldigt olika ut. En nationell livsmedelsstrategi väntar ju vi ju på. Sen så börjar man jobba lite olika ändar. Vi jobbar med lokala, till exempel hemma en lokal livsmedelsstrategi. Ja, det ser jättebra ut. Vi är självförsörjande vad gäller kyckling. Ja, vad bra. Ska vi leva på kyckling då? Jag liksom får inte ihop det här på något sätt. Det saknas någonting. Mm. Och vem ska svara på att fylla i den? Ja, jag tror det är politiken som måste göra det. Mm. Men har politiken insikt om, precis som Erik här säger, att det är så många olika aspekter av när det gäller just begreppet hållbarhet, så att man vet ju knappt ens vad man frågar efter till slut? Ja, svårt att veta. Jag tänker mig att den här livsmedelsstrategin måste väl ge en viss insikt i saker och ting, hur det förhåller sig. Mm. Linus, när du tänker och hör vad Livsmedelsverket förväntar sig, hur går dina reaktioner då? Jag tänker att starta en odling är ingenting man gör över en natt. Skulle krisen eller kriget komma idag, så är det inte så att vi plötsligt har en massa morötter i lager imorgon. Och med det vill jag säga att vi behöver ju jobba långsiktigt med att bygga upp både liksom en infrastruktur kring primärproduktion, och vi måste jobba så att vi har en mångfald av lantbrukare som har förmågan att skala upp när det behövs. Och det att sitta med en, så att säga, en överkapacitet i produktionen, det är också något som kostar. Dessutom så behöver vi betydligt fler producenter som har en liten produktion än vad vi har idag. Det är också något som kostar. Och idag har vi ett system kring lantbruket där man inte bär sina egna kostnader. Alltså säg den grönsaksodling som inte är beroende av subventionerad arbetskraft till exempel. Vi har ju, och vi har EU-stöd och så vidare, vi har liksom inte ett i grunden bärkraftigt produktionssystem. Och det är okej så länge systemet är berett, så länge liksom hela samhället är berett att bära upp det. Och säga att vi behöver många småskaliga producenter. Vi är beredda att betala för det. Och sen behöver vi hitta systemen. Hur ska vi få det där att fungera i praktiken? Mm. Men vi behöver fler små producenter som är beredda att skala upp den dagen krisen kommer. Och vi behöver odlingssystem som inte är beroende av tillförsel av insatsmedel utifrån. För att hålla, ja. Mm. Ja. Det första jag tänker på, det är riktigt säga att Finland är väldigt bra på det här. De har stor lagerhållning av både det ena och det andra. Jag tänker bara så här, gigantiska frysar. Odla. Staten köper grönsaker i förväg, fryser dem och så plockar man ut dem när man behöver dem. Under tiden så är ni försörjande och får ändå betalt för era grödor. Ja, så har man valt att göra i Finland. Jag kanske tror att man kan hitta andra sätt att göra det. Vi kanske behöver ha att varje produktionsenhet har ett kyllager där man kan vid behov fylla på och inte sälja ut kolen när du får liksom direkt vid skörd, utan faktiskt kan lagra in den. Och att distribuera lagerhållningen på det sättet. Ja, det är så många ytterligare aspekter som tillkommer så fort man har en lösning, känns det som. Mm. Birgitta, vad säger du? Ja, ni säger så kloka saker allihopa här som jag också har tänkt att lyfta. Men det som vi behöver öka, det vet vi om. Och det är den svenska matproduktionen. Det är ju bara så. Vi måste öka livsmedelsproduktionen. Och det skulle vi gjort igår. Det vi har idag i fredstid ska vi också ha i krigstid och i kristid. Och vi är 50% självförsörjande. Det klarar vi ju inte då, uppenbarligen, som vi hör. Vi lantbrukare, vi vill producera mat. Och vi vill producera mer mat, såklart. Så att alla får mat på bordet vid en kris. Och om gränserna stänger så måste vi ha mat. Som jag tänker på med Livsmedelsverket, så var det Britta som pratade om. Det är hållbar ekonomisk verksamhet som vi behöver, och även Erik pratade om. Så är det ju så att vi behöver också bli klassade som en samhällsviktig funktion, samhällsviktig verksamhet. Och inte miljöfarlig verksamhet i den bemärkelsen. Och då behöver vi ju lantbrukare hjälp med så som regelverk, och vi har en livsmedelsstrategi som är 2.0 som är på gång och sådär. Som verkligen, det står ju i livsmedelsstrategin att vi ska öka våran självförsörjande grad. Mm. Och där är maten
såklart superviktig. Nu tangerar du ett problem som även den franske presidenten Macron har med sina lantbrukare. Att å ena sidan ska vi producera mat fort, men man får inte använda de tillsatserna längre som kanske behövs för att grödan ska växa fort. Där måste ju ni också ta ansvar, så att säga. Ja. Och det är vi absolut beredda på att göra. Men det handlar ju om att myndigheter och beslutsfattare också ska vara med oss, inte mot oss. Vi måste kunna samverka, vi måste kunna prata med varandra, vi måste kunna hitta vägar in till varandra. Liksom. Ja, du har ju Britta här på länk. Hon har vinkat där, hon vill gärna kommentera. Hon är där. Där är hon. Där är hon, ja, och jag har den här. Men vad har du för passning till henne nu då? För Britta har säkert själv massa kommentarer kring det hon har hört. Men nu har du ju ordet där. Ja, jag tänker att egentligen så när man pratar Livsmedelsverket, man pratar om de här olika myndigheterna och vi pratar även offentliga sektorn, så har ju alla ett ansvar i att vi ska kunna öka vår matproduktion, och det är precis det vi sitter och pratar om här allihopa, och beredskap. Ja, och då menar du, hur ska vi kunna göra det? Exakt så skulle jag säga. Huret. Ja, huret. Det är du som är bonde, höll jag på att säga. Ja, du vi, som vet. Vi vet. Men huret måste ju sitta också då hos beslutsfattare och myndigheter. Men vad hindrar er då? Men det hindrar är ju våra... Vi måste ju öka lönsamheten på gårdarna. Och konkurrenskraften, och den kan vi få om vi bara får göra oss hörda och lyfta det vi jobbar med. Vi är företagare. Mm. Alla lantbrukare är företagare och bedriver liksom en verksamhet som faktiskt ser till så att vi ska överleva i Sverige. Det handlar inte bara om matproduktion. Vi har ju spannmålsproduktion. Vi har... så mycket. Vi behöver utveckla biogasen på gårdarna. Det är vi som ska ställa om gröna omställningen och vara med i den. Och då tänker jag att Livsmedelsverket tror att vi behöver ha en närmare relation, kanske kontakt med varandra för att förstå. Det har ni nu. Det ska du vara glad för. Jag ringer dig. Men låt oss höra vad Britta säger då. Tillbaka till dig då, Britta. Livsmedelsverket. Nu har du hört lite kommentarer här. Ja, och det är ju helt korrekta perspektiv som kommer från olika för alla. Och jag är så glad att det lyfts fram att alla aktörer har ett ansvar. Vi på Livsmedelsverket jobbar ju för att hela Sverige ska ha rent dricksvatten och mat även vid händelse av kris eller krig. Och vi jobbar ju också med en hållbar hälsosam livsmedelskonsumtion. Och det här hänger ju ihop. Jag tycker det är oerhört viktigt att man tar med sig att den här försörjningsförmågan som vi pratar om i landet, där är det ju den inhemska livsmedelsproduktionen en jätteviktig faktor. Men det finns otroligt många andra faktorer också som måste liera i detta för att få mat på tallrikarna på bordet i den offentliga måltiden som en tredjedel av svenskarna åtnjuter varje dag. Det är otroligt centralt. Och det kan ju vara allt från elförsörjning, logistik, distribution, internet, att man ska ha dricksvatten, man ska ha personal som kommer fram och tillbaka, man ska ha reservkraft. Och här har ju Livsmedelsverket utifrån för att stödja livsmedelsföretagen och också offentliga måltidsaktörerna inom offentliga måltider, även dricksvattenproducenter då, tagit fram ett antal olika handböcker som stödjer i detta. Det är beredskapshandböcker och det finns övningsmaterial. Så att det finns en lång rad olika stödjande material. Men Britta, som man kan använda för att komma vidare med. Ja, men Britta, det här med stödjande material, det är inte så mycket att vifta med. Det spelar ingen roll vad Erik, Marianne och du och jag säger om... Birgitta och Linus med kollegor känner sig osidosatta som företagare och får inte ihop liksom inte ens försörjningen. Då är vi ju rätt körda allihopa, tänker jag. Det är ju självklart, och det sa jag inledningsvis också, att det hänger ihop med en hållbarhetsperspektiv, ingår ekonomisk hållbarhet. Vi på Livsmedelsverket är ju oerhört medvetna om att livsmedelssektorn i stort haft vikande lönsamhet 8 kvartal i rad. Det är ju en faktor det är många aktörer som jobbar för att hitta. Vi jobbar aktivt med att underlätta utifrån vårt perspektiv, vad vi har rådighet över, för att underlätta till exempel med regelförenklingar och sådana saker. Men hur samhällssituationen ser ut nu, det är ju många aktörer som är väldigt, väldigt medvetna om, och även vi på myndighetssidan förstås. Jag vet inte vad publiken säger här, både framför våra digitala skärmar och de som är här i studion. Livsmedelsverket och ni alla vill väl, men jag känner mig inte lugnare av era svar. Tack Erik, du är den första som räcker upp handen här. Ja.
Vi måste prata om flera tidsperspektiv samtidigt. Jag menar, det är självklart att Sverige ska öka sin självförsörjningsgrad. Det är helt nödvändigt av många skäl. Inte minst utifrån beredskapsperspektiv. Men det är ju en samhällsförändring som vi pratar om. Att ställa om jordbruket för att ha en egen ökad självförsörjningsgrad, det gör man ju inte i en handvändning. Finland nämns ju ofta som exempel. Där har man ju haft en långvarig tradition av att ha kvar sina liksom grundläggande. Man har ju utsäde i lager för att kunna. Men det är ju också då som ska kunna användas för nästkommande år. Så att skapa robusthet innebär ju att vi nu påbörjar ett arbete samtidigt som vi säkrar upp vardagen som det ser ut nu. Och det som man minst av allt ska göra, det är bara att säga att vi ska göra en sak. Robusthet i samhället bygger på att man använder sig av hela paletten. De livsmedelsproducenter som finns, den lagerhållning som finns, den kapacitet som finns i de offentliga bespisningarna, kan de användas på flera sätt. Sjukvårdens behov, kan det tillgodoses genom att man lagar mat i en skola om man får störningar. Så det är ett intensivt uthålligt arbete som påbörjas, men om man kan hålla de här två tidshorisonterna och hålla två saker i huvudet samtidigt, att här och nu löser vi ut och säkrar det som behövs. Därför kan jag säga att det är klart att vi löser det till 2025. Det måste vi göra. Det har ju våra politiker bestämt. Punkt. Samtidigt som våra lantbruk och våra myndigheter ska påbörja ett arbete med att öka självförsörjningsgraden och föra det resonemanget. Jag tror att man måste vidga perspektivet också. Det kanske inte är så att det är bara Sverige som ska vara självförsörjande, utan våra grannländer i en kontext, Finland, Norge, Danmark, tillsammans med oss. Att vi är ett skandinaviskt samarbete. Ja, men vi är ett litet land på många avseenden. Och jag ska inte gå in i alla aspekter på civil beredskap, men vi har en utmaning som litet land. Och Sverige eller Skandinavien plus Finland är också en liten marknad. Men om vi gör saker tillsammans med våra grannländer, då kan vi också få in den här, alltså föra den typen av resonemang. Så att vi klarar av det om vi gör lite intensivt arbete nu och tänker vad vi har här och nu. Men arbetet med den långsiktiga livsmedelsförsörjningen måste påbörjas. Så utredning i all ära. Börja göra saker, ungefär som ministern för civilt försvar säger. Gör nu det som långsiktigt ger effekt. Vad har du börjat göra då? Vi säkrar upp och tittar på vår robusthet och svarar upp mot det här kravet. Och för att vi ska kunna bedriva vår verksamhet så kommer vi att kunna producera eget vatten, egen värme, egen kyla och säkra upp reservkraft. Till det så måste vi då föra de externa komponenterna, som livsmedel och läkemedel. Så att det går att göra väldigt mycket med de resurser man har i offentlig sektor om man tänker på vad är det som ska göras. Marianne. Jag ser ju också att det finns en önskan att offentliga måltider handlar upp de här varorna som finns och att vi blir en större produktion helt enkelt. Men det här stöter vi också på problem genom lagen om offentlig upphandling. Vi kan inte kravställa att vi ska ha svenska produkter till exempel. Det finns en massa hinder här. Och jag menar, alla som jobbar ute i verksamheter, alla har den här ambitionen att vi vill göra det här. Men det är så svårt och det kostar mer att köpa lokalproducerat än det kostar att köpa i stor produktion och kanske importerat. Och vem bekostar det här? Vem betalar för det? Det är sådana saker vi behöver få svar på för att vi ska bli verklighet av det. Och vem har det svaret? Ja, men jag, återigen, politik måste jag säga. Det är väl både lokala politiker och centrala politiker. Linus. Ja, men jag tycker det är ju de facto så att skulle gränsen stängas imorgon så får vi problem. Det ska vi inte sticka under stolen med. Men det jag tycker är lovande är ju att det bubblar av initiativ. Och man provar nya affärsmodeller, nya typer av samarbeten. Och i det där så kommer det kommer inte finnas en one size fits all heller. Vi är företagare, vi har olika drivkrafter i våra företag för hur vi vill arbeta. Alla vill inte sälja till kommunen heller. Men vi, genom att vi ger oss in i det här med ett kreativt sinne så kommer vi hitta nya lösningar. Jag som producent har ett samarbete nu med Södertälje kommun där jag levererar till förskolor och skolor inom ett område inom kommunen. Det är en lagom skala för mig. Det är så pass litet att det liksom går att göra inom det behöver inte upphandlas, det går liksom under de upphandlingsnivåerna som finns. Kommunen har liksom tillåter det i sina centrala avtal med sina ordinarie leverantörer. Så där hittar vi en sån lösning. Och jag tror man kan också tänka sig andra kreativa sätt. Du sa att man kan inte ställa krav på att det ska vara lokalt producerat, men man kan ställa krav på att man ska kunna göra studiebesök
hos producenten. Ja. Man kan ställa krav på att det ska vara kravcertifierat. Då vet du att du har säkrat en produktion som klarar av själv, alltså inte beroende av insatsmedel utifrån på samma sätt. Marianne, varför reagerar du? Ja, men vi kan ställa krav på att inte kravcertifierat. Krav kan vi inte ställa krav för det är ett märke. Man gör det i vissa kommuner. Men det är inte tillåtet, men vi kan ställa motsvarande kriterier. Ja, ja, så är det. Och det här har vi hittat. Det ja, det kan man ju i och för sig göra. Men allt det här du säger, ja, jättehärligt, men det kräver resurser. Massor med administration att hålla på med 10, 15, 20 olika leverantörer. Ja, ja, men säkerhet kostar pengar. Mm, ja. Det kan vi inte sticka under stol. Nej, jag säger inte emot det. Men i verksamheten Nyköpings kommun har vi inte de resurserna. Någon måste sätta till de här resurserna om det här är viktigt. Mm. Det blir lite dålig stämning här. Va? Nej, vi måste ju titta på vad är det för kassa vi tar ur då? Alltså, vi har råd med att betala för säkerhet på andra sätt. Men vi måste ju också se livsmedelsförsörjning som någonting som kostar. Och det kanske inte ska bara ligga på skolpengen. Nej. Utan det kanske ska... Nu kommer ni igång när det är en minut och 47 sekunder kvar. Birgitta, vad ville du säga? Nej, jag skulle bara säga jättebra inspel. Så, vi säljer också till Nynäshamns kommun. Ja. Faktiskt finns det lite klausuler också i hur man kan sälja in till en kommun i den här lagen om offentlig upphandling. Så, jag bara inflikar det. Sen är det så att vi är 10 miljoner och vi är 1% som då ska producera mat till er. Det är ju ett jätteproblem såklart vi har. Och vi har lantbrukare som lägger ner idag på grund av att det är krångliga regelverk och de här grejerna. Och vi jobbar från LRFs sida jättemycket med de här frågorna, absolut. Och vi hoppas att vi kan komma till någon slutpunkt någon gång där vi känner att... Ja, för det är ju ingen som säger att man inte vill ha mat på bordet. Det handlar mer om att vi ska kunna... Återigen, som Erik säger, vi måste samverka, vi måste ha långsiktighet, vi måste ha hållbarhet och ekonomisk hållbarhet framförallt. Vet ni vad ni får lova mig nästa gång? Ja, nu är Marianne där och viftar igen. Det är 50 sekunder kvar. Vad kan du säga som löser hela livsmedelsproduktionen? Kör nu. Ja, det var ju jättelätt att säga någonting om det. Men jag känner också, det finns ju en vilja från vårat håll också. Vi köper lokalproducerat och vi gör det, men det är så lite skala så det räcker inte. Jag skulle vilja säga, någon måste ta ett helhet. Och någon tror jag faktiskt är politiker. Jag förstår att ni vill ha ut så mycket pengar som möjligt. Ni är företagare. Och vi vill betala så lite som möjligt. För vi hanterar skattepengar. Det är inte så konstigt att Hörrni, nästa där. Gång börjar vi rakt in i planeten. Där ni, Linus och Marianne fortsätter. Erik vill säga någonting. Livsmedel vill säga någonting. Det hinner vi inte. Men jag hoppas vi kommer lite längre nästa gång vi pratar om det här. Det finns ju bra ambitioner. Så lycka till Sverige. Tack för att ni kom hit. Tack för att vi kom.